Hej, det är kul att vara i den här sammanhanget igen. Fast nu var det ett tag sedan, ja, men 1,5 år sedan kanske eller något sånt där. Jag heter Carl Heath, som sagt, jag jobbar till vardags på ett forskningsinstitut som heter Interaktiva institutet. Där min arbetsuppgift är att bidra till det svenska innovationssystemet. Kort och gott. Och det gör jag genom framförallt innovation inom utbildning och IT-området. I det här sammanhanget, det mötte jag ju som sagt när jag jobbade på Göteborgsregionen och var chef för den delen av Göteborgsregionen som jobbar med utbildningssamverkan och gymnasieantagning och IT-administrativa system och så vidare. Och jag kunde liksom tidigt i dialogen med Staffan och Sunet-gänget och så där se att vilken potential det finns om något sånt här händer. Och jag minns de absolut första samtalen, de handlar mycket om, men tror vi folk kommer gå med i något sånt här? Och nu tycker jag att det är riktigt häftigt att det faktiskt är över 60 aktörer på, som är med, där vi befinner oss nu. En viktig aktör är ju skolan, förutom då tjänsteleverantarsidan. Och i skolan så händer det mycket och man har anledning att fundera över vad lärare tänker och hur skolan tänker när det kommer till administration och hantering av system och den typen av saker. Och för att inleda den här panelen en smula så bjuder jag upp Kristina Alexandersson som har lite nytt stoff att bidra med i de här frågorna. Det stämmer. Jag tror det. Tack så jättemycket. Byter du? Jag hoppas jag ska få en presentation som är vit. Inte röd. Jag heter Kristina Alexandersson. Jag är chef för internet i skolan på Stiftelsen för internetinfrastruktur. Och jag ska prata om lärares användning av digitala resurser. Och min utgångspunkt är, först så tänkte jag faktiskt presentera vad Stiftelsen för internetinfrastruktur gör. Och det har jag en liten film för. Så den tänkte jag köra rakt av och så får jag inte den att funka. Då gör vi det här. Så. Hoppas jag det funkar. Annars får vi hoppa över den. Ja. Nej, det var inget ljud. Har ni ingen ljud på den här? Nej. Då får jag berätta istället. Vi är ju en allmännyttig stiftelse. Och i vår urkund så står det att vi ska inte bara se till så att man kan ha ett domännamn som slutar på .se. Utan vi ska också utveckla internetanvändandet i Sverige. Och det gör att de pengar som vi tjänar på domänverksamheten, de går tillbaka till internetanvändarna. Och då gör vi ett antal internetutvecklande projekt. Och de presenteras i den här filmen i form av att Webbstjärnan är ett, som är en skolsatsning för lärare och elever för att lära sig publicera skolarbete på nätet. Och det är en satsning som startade 2009. Det var en väldigt enkel idé och Staffan var en av dem som står här borta bakom den idén. Och det var att man tänkte sig att det finns ganska enkla verktyg för pedagoger att använda i undervisningen för att använda internet till fler saker än bara att söka information. Om vi ger pedagoger de möjligheterna att använda digitala resurser eller läromedel kanske man ska säga, så kanske de kan använda det till andra saker. 2009 deltog ungefär 800 lag. Ungefär elevmässigt så var det 2000 elever som deltog. I fjol så var vi 65 000 elever som deltog i den här verksamheten. Och det var elever från årskurs 1 i grundskolan eller från förskoleklass ska jag säga, ända till gymnasiets tredje ring. Och det här är en årlig verksamhet som pågår som är uppbyggd i form av en tävling. Så i år som är tävlingen öppnade den 13 augusti och så här långt har vi ungefär 29 000 elever anmälda. Det man kan då säga är att hur används egentligen digitala resurser i skolan eller utav barn? Ja, på fritiden så lyssnar de på musik, de youtubar och de söker efter fakta. I skolan så använder man det framförallt för att söka efter information. Det vi Webbstjärnan vill, det är att man ska använda digitala resurser till något annat. Och eftersom vi har ungefär 1700 pedagoger i vår verksamhet, så gjorde vi i samband med att vi gjorde vår statistikundersökning, svenskan och internet, också en sär
fråga, eller vi gjorde en enkätstudie hos pedagogerna som ingår i webbstjärnan. Så vi gjorde, eller vi har gjort en rapport som kommer på torsdag, och det är också den jag ska presentera i min, jag ska presentera siffror utifrån den här rapporten. Jag ska bara presentera siffror som rör vad pedagoger säger om sin användning utav digitala resurser. Rapporten handlar alltså om hur använder pedagoger digitala resurser i sitt pedagogiska arbete. Det här är en grupp pedagoger som kanske inte är representativ för den allmänna pedagogen i den svenska grundskolan eller gymnasieskolan. De har valt att aktivt vara med i webbstjärnan. De har aktivt valt att publicera skolarbete tillsammans med sina elever på webben. Så de kanske är lite mer intresserade av IT. De kanske använder IT-resurser något mer än andra. Men de ger också en bild av hur användningen av digitala resurser ser ut. Vi har ställt frågan till dem om hur använder du digitala verktyg idag, igår och imorgon, kan man säga. Och då frågade vi dem, när du tittar på din digitala användning av digitala resurser för 3 år sedan, och nu har jag hjälpt er för att ni ska kunna läsa siffrorna, så var det faktiskt så många som 21% av de pedagoger som svarade på vår enkät som sa att de aldrig använde digitala resurser i undervisningen för 3 år sedan. Det är 2011. Ungefär 3% sa 2011, eller tyckte sig 2011 använda bara digitala resurser. Den största delen av pedagogerna som svarade på frågan om hur de använder digitala resurser 2011 säger att de använder det i komplement till traditionella verktyg. När de ska beskriva hur användningen ser ut idag så säger 8% av de pedagoger som vi har frågat att de använder bara digitala resurser. Det tycker jag är förvånansvärt lite. Men å andra sidan så vet jag att det är väldigt svårt att hitta digitala resurser. Det är inte alltid tekniken fungerar. Det är kanske ett problem med de där inloggningsuppgifterna som Robert pratade om. Det vi ser är att det finns idag ingen av våra pedagoger, och det är inte så förvånande eftersom de faktiskt är delaktiga i webbstjärnan, som inte använder digitala resurser i undervisningen. Det vi kan se är att det man har gjort är snarare att man har förflyttat, det är inte längre ett komplement till de traditionella läromedlen, utan det är snarare någonting som man använder parallellt med andra resurser. Som ett komplement i de här 54%. 36% säger att det är fortfarande komplement till traditionella verktyg. När de ska värdera och ge en bild av hur de tror att det kommer se ut i framtiden, så säger de pedagoger vi har frågat att en fjärdedel av dem tror att de om 3 år bara kommer använda digitala resurser. Fortfarande så tror ingen att de kommer, ingen kommer inte att använda det. Och den användning som kommer att gå tillbaka är de traditionella läromedlen. Åtminstone är den bilden som de pedagoger vi har frågat ger idag. Vad har de då för inställning till de digitala resurserna? Vi har ställt ganska många frågor om det, och mitt diagram är inte så himla lätt att läsa i förhållande till det. Så jag ska ge er lite insights. Jag kommer att komma tillbaka till det här. Det de säger är att de säger att mitt pedagogiska arbete har utvecklats. 35% av alla som svarar på den här enkäten upplever att de instämmer till det fullt ut. Men det är så många som 68% som säger att det instämmer fullt ut eller nästan fullt ut i att de utvecklas i sitt pedagogiska arbete genom att använda digitala resurser. När de säger att när man frågar lärare ifall de upplever att deras arbetssituation blir bättre eller hur de trivs som lärare när de använder digitala resurser, så är det också 34% som säger att ja, men jag trivs bättre som lärare när jag använder digitala resurser. Även här är majoriteten av dem jag frågat väldigt positiva. 62% är positiva, instämmer fullt ut eller nästan fullt ut. Men vi har inte bara frågat om den användningen i pedagogiska situationen eller i undervisningen, utan vi har också frågat i användningen i förhållande till pedagogisk planering. Och så har vi gjort samma sak vi har frågat om igår, idag och imorgon.
tittar vi på igår, det vill säga hur man använder digitala resurser för planering, så kan man säga att det var 6% som gjorde det, bara använde digitala resurser för 3 år sedan. 42% i komplement till traditionella verktyg. 27% använde inte alls digitala resurser för sin pedagogiska planering för 3 år sedan, uppger de själva. Idag så säger 23% att de använder det, bara digitala resurser för pedagogisk planering. 26% säger att de gör det i komplement med traditionella verktyg. 5% säger att de inte använder det alls. Om 3 år så säger de, så ser ni, här ser ni en tydlig ökning. Här ser man verkligen en potential i de digitala resurserna. 41%, vi börjar närma oss en stor del av lärarna som säger att jag kommer bara använda digitala resurser för att planera min verksamhet. Och även här ser vi att de traditionella verktygen för planering kommer att gå tillbaka. Attityderna i förhållande till det, de upplever att det är, eller majoriteten av pedagogerna som vi har frågat upplever att det är tidsbesparande för sin planering att använda digitala resurser. 24% instämmer fullt ut, men det är 50% som instämmer nästan fullt ut eller helt fullt ut. Så det är över hälften som tycker att det är positivt och tidsbesparande för sitt arbete. När det kommer till användning för pedagogisk administration så har vi ställt samma fråga. Hur ser din användning ut? Hur såg den ut för 3 år sedan? Hur ser den ut idag? Hur ser den ut om 3 år? För 3 år sedan så var det så många som... Jag tycker den intressanta frågan här är de som inte använde digitala resurser för 3 år sedan. För det var ändå det första steget vi såg att digitala resurser tog i skolan, nämligen att användas för administration. Det var så många, det är så många som uppger som 22% som säger att de aldrig använde digitala resurser för administration för 3 år sedan. Det förvånade mig när jag läste de siffrorna. 12% sa att de gjorde det. Idag säger 37% av pedagogerna att de använder det för administration. 7% säger fortfarande att de inte använder det. Också förvånande. Vad jobbar de någonstans? Om 3 år, så här ser ni, här har vi den, kanske den användning som, där digitala resurser verkligen tagit plats. Och man tror att det kommer ta ännu mer plats. 56% tror att de bara kommer sköta administrationen via digitala resurser. Men 4% säger fortfarande att nej, inte. Absolut. Vi har inte definierat vad administration är, utan det är liksom, det har läraren själv fått angöra. Eller, ja, liksom, vi har skilt på pedagogisk användning i undervisning och vi använder pedagogisk planering. Det är också en form av administration, men där du planerar det pedagogiska arbete. Administration i de här sammanhangen, jag kan inte svara på hur pedagogerna har tolkat det, men vi har tolkat det som att det handlar om administration kring bedömning, formativ, eller liksom den typen av närvaro och så vidare. Han tillfrågade. Man brukar säga att om man frågar får man svar. Så har du den exakta formuleringen på frågorna som har varit ut? Vi kör ju över nätet också, så att man behöver... Du frågar efter de exakta frågorna. Den exakta frågeformuleringen har varit: hur använder du digitala resurser så som webbstjärnan för din digitala administration? Så har frågan. Och så har den sett ut för de andra också, för pedagogisk planering och för undervisning. Och sen har de fått skatta det. Det man ser också här är att man upplever administrationsarbetet som tidsbesparande om något. Majoriteten är fortfarande upplever det som tidsbesparande att administrera via digitala resurser. Vi har också frågat i samband med svenskan och internet, har vi frågat om hur de använder digitala resurser. Och här har vi frågat barnen faktiskt. Hur ofta elever använder någon form av plattform, hemsida eller IT-verktyg för att samarbeta mellan lärare och elever. Så det här är alltså elever som svarar på det. Och då kan vi se att
Utav barnen som går på högstadiet så är det 18% som använder det varje dag. 18% som använder det varje vecka. Men som ni ser så är det alltså 42% av högstadieeleverna som ingår i svenskan och internet som säger att de aldrig använder någon plattform för digital kommunikation med skolan. När vi frågar lärarna när de använder digitala resurser om det medfört att elevernas arbete når fler mottagare så upplever de att det har gjort i högsta grad. Och de upplever också att mottagandet är väldigt positivt. Det vill säga, de upplever att ett arbete med digitala resurser är positivt bland eleverna. 54% uppger att de är mycket positiva. Kollegorna, inte lika positiva, men majoriteten upplever fortfarande att kollegorna är positiva till ett arbete, det arbete som de genomför med digitala resurser. Och elevernas anhöriga och föräldrar, här kan vi se att många kan inte ens ta ställning till den frågan, men 28% är positiva till det. Ja, sammanfattningsvis så skulle man kunna säga att digitala resurser används av lärare. I alla fall av de lärare som vi har frågat. Och det är inte så förvånande eftersom de ingår i vår satsning som handlar om att använda digitala resurser. De är också väldigt positiva till det och upplever att deras möjligheter att växa som pedagoger är stora och väldigt positiva. Där vill jag säga tack så mycket. Då så. Tack så jättemycket, Kristina. Då vill jag be en panel att träda fram. Och det är Marie Spets från Helsingborg, Douglas Potter i Kungälv, Lennart Henriksson Sundsvall, Mikael Gren Sandviken och Hans Nilsson Täby. Välkomna upp. Och vi kommer då också behöva använda mikrofoner för webbsändningen och utgår från att det är de som är på bordet som gäller. Så vi får samsas om dem. Jag tänkte inleda med att fråga er allihopa hur er initiala resa in i Skolfederation var. För ni allihopa är medlemmar i Skolfederation, kommunerna. Och någon idé, tanke, ett mål med att gå in i Skolfederation hade ni ju rimligen från er kommuns sida. Så min första fråga till er, om vi börjar med Douglas och tar ett varv rakt genom panelen. Det är, vad var ert mål? Och om du tänker efter utifrån det målet, var ni i kommunen befinner er just nu, sett i relation till det målet? Ja, för oss så handlar det att kunna nyttja digitala läromedel, digitala resurser överhuvudtaget. De digitala läromedel och resurser som vi använde oss av var ju ofta sådana som vi hade en kommunlicens på. Där fungerade det att, så att säga, göra en. Där var det värt att lägga ner den kraft och energi på att skapa single sign-on och så vidare. Men för att kunna jobba fullt ut så insåg vi att det går inte att jobba på det sättet. Vi kan inte köpa in ett läromedel och sen så skyffla e-postadresser, lösenord etc. För alla användare i kommunen. Det blir inte hållbart. Det blir för mycket manuellt arbete, osäkerhet, lösenordshantering som dyker upp hela tiden. Och var befinner ni idag, skulle du säga? Om du idag så är vi fortfarande på gång, så att säga, att koppla på tjänsten. Vi hoppas att komma igång med första testerna här under hösten. Så det är vår målsättning just nu. Tack så jättemycket. Marie? Ja. Först då, skälet till att vi valde att börja fundera kring Skolfederation. Vi hade ett projekt som heter Projekt Skolportal som är avslutat nu. Men där ett av de viktiga målen var att vi skulle ha en miljö där man skulle kunna nå alla system.
pedagogiska och administrativa med en inloggning. Både för elever, vårdnadshavare och pedagoger. Så att vi är framme där egentligen nu. Att vi är i skarp drift med den skolportal som vi har byggt då. Och på tjänstesidan, hur hade ni liksom, känner ni att ni är klara nu med det målet ni hade? Eller har ni liksom, ser ni, vad tänker ni? Ja, vi är klara rent funktionellt med det. Men det ansluts ju hela tiden och kommer ju göra såklart tjänsteleverantörer efterhand. Så att vi har sedan årsskiftet två av de största leverantörerna. Nu efter sommaren så har vi fått in en tredje. Och det är precis på gång i dagarna här med att få in också kring digitala läromedel. Och vi har påbörjat samarbete med SLI också här nu. Så att det är fler och fler på gång in. Tack så mycket. Hans? Ja, det är ju liknande erfarenheter naturligtvis som ligger bakom vårt också. Men jag tycker Roberts bild där som han visade, det där med lappen i bänklocket. Jag såg ju den själv på en skola och det roliga var igår så kom samma lärare till mig och sa: Hasse, är det inte klart snart det där med skolfederation? För jag blir tokig. Och någonstans där är det ju. Därför att, precis som den Douglas säger här, så att skjuta ut till hela, alltså det blir ju ingen användning. Användning blir ju när lärarna själva och rektor liksom bestämmer sig, det här vill vi jobba med. Och det här och det här och det här. Alltså det där kommunala perspektivet liksom till alla, det är bara att glömma. Vi kan inte jobba så. Så skolfederation är oerhört väsentligt ur ett pedagogiskt perspektiv. Vi har attribut och vi har koppling till vårt AD och sånt. Tydligt klart, det är en inloggningssida ungefär motsvarande det som Douglas och Helsingborg tar upp då, som är kvar för oss. Sen tror jag att ni som sitter här skulle vara jättebra om det var många rektorer som var här. För där tror jag vi måste få med mer, alltså direkt från verksamheten. För jag tror inte det är så många. Kan vi kolla, hur många är rektor här? Om vi gör en handuppräckning, antal rektorer. Det var precis som jag trodde. Vi kan kolla vidare bara för att få en liten känsla. Antal tjänsteleverantörer, hand upp. Precis. Antal representanter för kommun och friskolor, hand upp. Antal representanter för statliga myndigheter och liknande, skolverk, utbildningsdepartement, SKL och sånt. Vilken kontext? Stockholms universitet. Ja, så ni på Stockholms universitet är sugna på eventuella samarbeten med skolfederation. Toppen. Då... Jag saknade rektorerna med andra ord. För de behövs här. Mick. Ja, jag saknar en grupp till och det är lärarna. Nu har jag spanat in två lärare i rummet i alla fall. Som jag vet, som liksom får sträcka på sig lite. Men kan inte ni också räcka upp handen då? Ni som är lärare. Niklas, är inte du lärare? Bra. Och Rolf, du är lärare också. Du är IT-strateg nu, men du har varit lärare för. Hur många var lärare för? Tack. För jag är också lärare för. Idag är jag strateg i Sandviken tillsammans med Rolf. Och det är ett fantastiskt roligt jobb. Men jag är pedagogen som har sprungit runt och gjort allt det här. Och haft den här fusklappen under bänklocket. Och försökt köra webbstjärnan med ettor och tvåor. Och liksom fort innan lektionen börjar öppna alla bänklocken, fram alla datorer, logga in varenda unge. Och så, nu funkar det, nu sitter det. Och sen, nej, så gjorde det inte det i alla fall. Och när jag kom till Sandvikens kommun så introducerade de skolfederation och som ett stort, häftigt koncept som inte jag riktigt förstod. Men nu när jag har fått chansen att sätta mig in i det här och jag har förstått att vi har en plattform på plats, vi har ett samarbete med skolfederation som är igång, vi har leverantörer som redan idag levererar skolfederationstjänster till våra lärare, då vet jag hur enkelt det är för alla våra pedagoger på våra skolor att oavsett kompetens eller upplevd kompetens komma åt de här resurserna som de behöver. Och självklart är det precis som Hans säger att rektorns roll är enormt viktig här. Men kan vi också få till lärarens roll här? Att de förstår att det finns en skolfederation. Att de, när de blir uppvaktade av Glerups och Liber och andra leverantörer. Att de förstår att de kan ställa motfrågan. Men hörni, det här med skolfederation, är ni med där? Då får ju vi en gräsrotsreaktion som vi tycker är jättelämplig. För då kommer lärarna till oss i våra grupper, våra nätverk som vi har. Och så frågar de sådär, du, den här leverantören har kommit till mig. De verkar finnas med i skolfederation. Är det en tjänst vi kan ha? Och då går det blixtsnabbt för oss att säga att ja, det kan vi lösa åt dig. Och då har vi vunnit hur många steg som helst i den processen. Och jag vågar väl säga utifrån den målsättning som jag har fått presenterad för mig när jag började i Sandviken. Så är vi liksom, vi är där nu. Så nu väntar vi på leverantörerna.
Nu skulle vi vilja att de börjar dyka upp och uppvakta oss och säga, hörni, vi har skolfederation och ni har det, så att, vad vill ni ha för någonting? Det, där skulle jag vilja hamna. Tack. Lennart? Ja, Lennart Henriksson, Sundsvall. Jag ska bara ett annat perspektiv. Jag jobbar ju som IT-samordnare på barnutbildningsförvaltningen. Från 2010 så har vi kört en systematisk planering. Vad ska vi åstadkomma planmässigt för att det ska funka att köra digitala resurser i skolan? Va? Vi såg till att få fiber överallt, utbyggt trådlöst samtliga verksamhetslokaler. Och sen då, okej, vi ska ju använda grejerna också. Va? Och då kommer man ju till utmaningen. Så jag och några kollegor var runt och utmanade. Stor del av förlagarna som sitter här som vi träffar de stora drakarna, va? För att få till någonting. I fjol höst då, eller i fjol, så fick vi 2 år och gled upp så studentlitteratur och hänga på. Och sen körde vi ett 6-månadersprojekt tillsammans med piloter, så att vi ska jävla fixa det här. Då ska vi ta bas, vi ska ta standardattribut för er som har tittat på det här. Va? Vi ska ta alltihop och vi ska visa att det går att göra. Va? Och det var ju en rätt rolig utmaning och jag fick nöjet att vara projektledare och hålla samman alla de här. Va? Det gick bra, va? För alla ställde upp på sin front. Våra leverantörer, våra verksamhetssystemsleverantörer, va? Och det blev bra resultat. Sen är det naturligtvis så att resan inte är färdig där. Va? För det är som Mick säger, va? Resan är ju bara börjat med att ta infrastrukturen på plats. Va? Men vi körde några pedagoger och samtidigt, va, som piloter. De hade tillgång till alla digitala läromedel. Då. Och det var väldigt nyttigt. Va? För jag har fått väldigt mycket elev- och pedagogåterkopplingar. Va? En del bra, en del väldigt spännande att man tror att det kan bli så här konstigt ibland. Men, och sen har vi ju startat ett nytt läsår. Va? Där vi har en gymnasieskola som kör alltså större delen av sin verksamhet med digitala läromedel. Va? Och det är ju en spännande utmaning att se, håller det här nu då? Eller håller det inte? Va? Alltså, jag säger om utmaning också är ju det här, ja, federationen håller, det är inget problem. Va? Men man ser ju alltså då beroende man får mot att funkar det inte. Va? Till exempel om du får en störning med en attack som vi fick för några veckor sedan som sänker internetpipan med låg kapacitet. Va? Då blir det kaotiska förhållanden och inga glada miner i plugget där du bara har digitala. Va? Men ungefär så ser resan ut. Att den är inte avslutad, den är bara påbörjad. Va? Skälet att vi körde var så här, jag räknade lite på hur många administrativa uppgifter gör med Sundsvall då. Pedagogerna, ja, 300 000 ungefär fick jag ihop det till. Va? Så räknar jag tjänster, ja, okej, de här kan jag göra något bättre för. Och sen kan jag avlasta pedagogerna, det här lösenordna som hon snackar om. Det är ju en hemsk hantering. Så ser bakgrunden ut. Om jag skulle bara fortsätta med en fråga till dig och spinna vidare på det. Du beskrev ju några utmaningar ni har stått inför i det här pilotarbetet ni har gjort. Mm. Men vad skulle du beskriva, om du skulle peka på någon enskild utmaning som du har känt från det att ni trädde in i Skolfederation till där ni befinner er idag? Finns det någonting liksom utifrån vad Skolfederation gör som ni känt varit en utmaning? Eller är det i era egna praktiker? Eller är det i relation till tjänstleverantörerna? Eller vad har du sett om du skulle liksom försöka identifiera en enskild största utmaning med att driva på och accelerera det här arbetet för er? Ja, att det är ju 2 delar. Alltså det är ju pedagogerna måste ju ha möjlighet att jobba med det här. Va? Och det förutsätter att eleverna har tillgång till verktyg som kan köra digitala såklart. Va? Men där man har det, då, om jag håller med dit, där är ju då här att du måste känna att det tillför någonting mer. Va? Och du måste ha tjänsteleverantörer, alltså läromedelsförlag. Va? För jag tror ju på struktur, jag står på sånt sammanhang. Men jag tror också att man ska integrera grejer i varandra. Va? Och där ser jag den delen då. Det hänger också samman med eleverna som jag tar det samma spår. Eleverna är rätt konservativa på gymnasiet. Det är inte givet liksom utvärderingen att nej men tjohej tjoho, vad roligt att ha en liten behändig sak här och slippa bära en massa annat. Nej men du, jag vill nog ha boken och ligga här på rygg i sängen och bläddra. Va? Så det stötte vi på förvånansvärt mycket faktiskt. Mick, delar du bilden eller ser du några andra utmaningar? Ja, men det är klart jag måste dela den bilden. Det stämmer ju. Och all den erfarenhet som finns uppe i Sundsvall, det är skönt att få höra den förmedlad på det här viset. Så då kan jag få lägga på en utmaning som jag har upplevt bara här i dagarna. Och det är den från den lilla leverantören. När man säger skolfederation så är det inte säkert att de tycker att oj vad roligt. Utan snarare så kan de rygga tillbaka ett litet steg och tänka, men det har inte vi. Vi vet inte riktigt hur vi ska förhålla oss till den. Och det kan vara jätteviktiga tjänster, men till ganska små nischade grupper. Och ska man tänka sig att skolan ska vara tillgänglig för alla, framförallt barnen med särskilda behov och sådär, så behöver de leverantörerna av lite mindre, lite mer nischade verktyg. De behöver få tillgång till kompetensutveckling eller tillgång till stöd. Det kanske finns idag, men att jag inte är medveten om det. Så den utmaningen skulle vara hyggligt gynnsamt för oss om vi kunde liksom hitta någon lösning för tillsammans. Hur kan man nå de små
Ja, för jag gissar att ja, det är liksom någon form av long tail situation. De flesta kommunerna har ett antal ganska stora tjänster och som är rätt så breda och så vidare. Men sen finns det en mängd små produkter för nischade grupper och åldrar och vad det kan vara. Där det är betydligt svårare. Hans? Utmaning? Ja, jag tänker så här. Om vi skulle gå ut härifrån allihopa och sen så... Vi behöver inte bara gå in i skolor här i Stockholm, men vi kan väl åka till Täby till exempel, Upplands Väsby lite så här. Och så går vi in till vilken skola som helst. Så är det ju jättelätt att de plockar fram alla analoga läromedel och annat de använder. Alltså det finns ju hur mycket som helst. Men det finns inte alls lika mycket av det här. Och där, det är en jätteutmaning. För varje, precis som Lennart säger, till och med när eleverna säger om det är bättre att jag har min gymnasiebok i samhällskunskap. Boken, alltså boken bok. Och sen så är det ett jättesteg för enskilda lärare. Alltså det är ju inte bara det att det är någon slags digital bok vi pratar om, utan det är ju liksom hela utvecklandet hur jag ska jobba pedagogiskt. Jag bara titta hur Uno Sune har formulerat det i sin sammanfattning kring att det är ett helt nytt arbetssätt. Det är liksom inte bara att vi har trådlösa nätverk och vi har skolfederation. Det är användandet på plats. Och de där skolorna som jag pratar om, de finns ju överallt. Även i de som kör skolfederation mycket. Så vi har en gigantisk utmaning, vilket vi kunde se också av Kristinas siffror. Jag var inte ett dugg förvånad. Inte ens av de som inte använder för administration. Det är ju spännande i sig, men som sagt, vi har en gigantisk utmaning kring att använda pedagogiskt. Marie, någon utmaning? Ja, ett par olika skulle jag vilja säga. Vi har ju gjort det delvis lite enkelt för oss av det skälet att vi i Helsingborg har valt att främst plocka in lärplattform. Fronter Unicum, Skola 24 har vi inne i vår skolportal nu då, som är den federerade lösningen. Och det innebär ju att det är system som används och ska användas. Så att vi har inte haft något problem egentligen att få igång någon användning kring det. Det blir jätteintressant att se nu när vi får med Glerups och studentlitteratur också, som är de största leverantörerna som vi har som är på gång in. Där vi ska se vad som händer mer där också. Men i själva användarledet är det ju mer pedagogiska saker som Hasse betonar här också. Att faktiskt få till det digitala användandet på ett pedagogiskt sätt. De tekniska bitarna har ju fallit på plats och tekniken underlättar ju för pedagoger och elever. Det vill säga att de har ett användarnamn och lösenord för att nå alla resurser. Och de kan röra sig och förflytta sig sömlöst mellan systemen utan några problem. Så att mest fördelar. Lite kommunikativa hinder också. Jag sa att det var två saker och det var där kring kommunikation som jag har tänkt på också. Kommunikationen. Från oss som huvudman med tjänsteleverantörer, både när det gäller själva portalen som vi har, kommunikationen till skolfederationen och att få skolfederationen och kommunicera med de olika leverantörerna. Där har vi också lärt oss mycket och det känns som att vi har rott i landet, men vi har behövt att tänka till själva också, att vara tydliga med vad det är vi faktiskt vill och vad vi har för behov hos oss. Tack. Douglas, en utmaning som ni har stött på resans gång? Jag har inte så mycket mer att säga egentligen jämfört med alltså, vad som redan har sagts här, men alltså, jag vill trycka på just det här, de små tjänsteleverantörerna. Där så ser jag där finns en stor utmaning, och hur kan man stödja dem från skolfederationen, som jag tycker man måste hitta någon modell för att stödja dem. För de, speciellt gymnasiet, nischade program kring liksom det, där de tittar på hur man plockar så här en motor eller vad det nu är för någonting. Alltså det går ut i en klass liksom i hela kommunen. Hur får man dem att hamna innanför det här taket, så att inte det, de får fortsatta problem och så säga och blir det. Sen så jag var på en konferens för 6-7 år sedan, en kriskonferens angående skolans utveckling, där det var lärarutbildningarna ifrån
från Norden, Holland, Tyskland och England om jag kommer ihåg rätt. Och där man pratar om krisen kring den digitala utvecklingen. Och det man sa här på den här konferensen var det att varför vill man bli lärare? Ett, man har sommarlov. Två, man slipper använda dator. Det var det näst vanliga alternativet för att bli lärare i västvärlden. Den högteknologiska västvärlden. Och det är ju en verklighet som vi måste förhålla oss till. Och när vi då gör det knöligt och svårt med alla de här olika inloggningarna, så underlättar ju inte det övergången till att jobba digitalt. När vi såg Kristinas rapport så var det ju en, just på frågan om de administrativa systemen. Ser ni att det finns några särskilda utmaningar just på den administrativa sidan? Det finns ju sin egen verklighet just i det pedagogiska domänet, och de har ni berört lite grann med liksom vissa typer av liksom, utmaningar vad gäller vissa typer av läromedelsleverantörer som är små och så vidare. Om ni ser till den administrativa sidan, där är det ofta liksom lite bredare och generella system. Är det någon som får någon direkt reflektion utifrån Kristinas... Lennart, du... Ja, alltså jag ser inte de här problemen. Va? Det är 7 år sedan vi körde igång skolan på webben. E-lägg mot föräldrar. Försvinner det här nu eller? Nej, hallå? Det är bra. Ja, nu. Och mot föräldrar och sånt här, va? Det funkar bra. Och sen då så kan man väl se det så här. Va? Alltså vi måste ju sköta frånvarohantering. Vi fick en ny lag 2011. Vi hade båda våra systemleverantörer. Vi var igång direkt. Höstterminstarten, va? Du kan få det, du får det på mail, du får det på sms som förälder direkt när eleven är borta. Va? Det är klart att det är en administrativ börda för pedagogerna, men det är ju lagstiftning. Vi är skyldiga att följa den. Va? Och man måste göra på bästa möjliga sätt. Då. Jag tycker att den här delen är väldigt mogen. Va? Det man däremot kan säga så här är ju att man behöver utveckla tjänsteleverantörerna. Nu pratar jag skola, stora system, IST till exempel, eller Skolsoft, de här som vi har, ramavtalsleverantörer. Och det som är problemet är att man bygger system med roller. Va? Jag vill ju gå in så att jag kan dela upp det här på annat sätt. Jag vill alltså egentligen se en vision med en federativ tjänst i nästa upphandling. Där jag kan styra de här grejerna på helt annat sätt. Och jag kan göra en mix av leverantörer på annat sätt. Va? Idag har vi huvudleverantörer och underleverantörer. Och det var då det. Men när man kommer på 2017 som ni pratade om. Då bör man ha en annan lösning. Va? Och då vill jag kunna plocka in flera olika mindre leverantörer till skolorna. Som då enkelt går in med en federativ tjänst. Och det är utvecklingsinriktningen på skolfederation tycker jag. Så det du säger lite grann är att med den här typen av infrastruktur så öppnas det i praktiken upp möjligheter för dig att kunna köpa in tjänster som du inte tidigare skulle kunna köpa in. Förutsatt att de tjänsterna såklart finns på marknaden. Ja, det är ju tanken. Och jag tror alltså att det kommer att öppna på gott och ont. Det är naturligtvis tufft att vara förlag, va? Men samtidigt va, så jag måste jag också ge en eloge till ledare, som ni hörde, att vi har en fantastisk resa på ett år tillsammans. Va? Och det är ju så att vi kör ju faktiskt ett Spotify-försök i Sundsvall. Va? Det var ju jag och en av dem som snackade om Spotify för ett år sedan. Va? Och det är ju tanken då, att då kör vi alltså för invandrare elever alla grundskolans läromedel. Va? Och möjliggör det. Och sen kan man köra det i HTML5 på de här. Va? Så du kan alltså göra så här. Va? Att du tar din modersmålslärare. Slipper sitta med studiehandledning direkt översättning från böcker. För du kör bara Google Translate i läromedlet, så får du det på det språk du kommer ifrån. Och det är ju mängder, va, som ni vet. Det är inte perfekt, men det är oerhört mycket bättre än att inte kunna läsa svenska läromedlet alls. Va? Och det här tror jag är en riktig framgångsfaktor framöver. Det kommer att hjälpa oss mycket. Va? Fler tankar på det här temat om Douglas? Ja, vi har ju en grupp då som vi inte har här idag, rektorerna. Och där så ser jag det att man väljer från rektorsled att nej, vi använder oss inte av detta och vi använder oss inte av detta. Så att det finns en del hål i användningen för administrativa verktyg. Ja, det förstår jag att det finns. Så flera av er pratar om att rektorns roll är väldigt viktig. Vi har inte särskilt många rektorer i den här miljön. Det är kanske liksom mera naturligt givet liksom,
omfånget av skolfederation idag och så vidare. Men om ni skulle se till vad är rektors roll i relation till skolfederation? Om ni skulle liksom tänka er in i en föreställning där en rektor är liksom fullt medveten på gång, kan situationen och sammanhanget. Hur skulle den scenariot vara för en rektor? Någon som har någon liten vision om vart ni vill att era rektorer ska vara i kommunen? Hans? Ja, men generellt är det ju så, det visar alltså all forskning också, att rektor är ju extremt viktig lokalt för skolutveckling och IKT-utveckling också naturligtvis. Så är det ju bara. Men när det gäller specifikt det här så är det ju ändå så att idag drivs det kanske mest av enskilda lärare, som nu Kristina visar på, de som är med i webbstjärnan. Det är ju trots allt inget representativt urval av alla. Men den stora delen lärare, om det är 50, 60, 70% eller vad det nu kan vara, det är de som man måste få med sig. Annars har vi den här extremt diversifierade skolan idag när det gäller IKT. Och det är rektors ansvar. Och då är ju skolfederation ett starkt hjälpmedel för att komma igång med det. Och rektor måste driva den frågan. Men vad behöver rektor för att kunna driva den frågan? Vad det är. Alltså jag tror att jag måste se till att de kommer hit. Alltså vi skickar fel personer hit. Lite grann. Lennart? Ja, alltså att jag är här nu då, det beror på att jag ska samordna det här. Va? Vi har haft rektorer med som jobbar. Va? Och de sitter ju i pedagogiska verkligheten. De behöver inte syssla så mycket som de här prylarna. De ska funka. Va? Däremot så är det väl så här att man kommer ju inte fram om inte man har rektor som driver. Va? Vi har en av våra rektorer på gymnasieskolan som naturligtvis så tyckte det var jätteintressant. Han är inte minsta tekniklärare, va? Utan det är inte det det handlar om. Men förstår den pedagogiska utmaningen och vad kan man göra? Och hur kan man förbättra när man kör ihop de digitala läromedlen? Så jag tror att rektorerna, alltså rektors roll är att vara pedagogisk ledare. Och därför har vi gjort så här att vi startar ett projekt där vi kör alltså ett till ett på alla lärare. Där vi systematiskt utbildar samtliga rektorer. Där vi har satt i system med våra 10 skolområden att det finns en pedagogisk IT-ansvarig där. Va? Och kör ringarna på vattnet i våra skolområden. Och det kommer rulla 4 år från nu. Startar nu i med den här hösten. Jag tror att det enda sättet att komma fram. Va? För jag kommer alltid ha, alltså 40 skolor, jag kommer att ha 120 chefer. Då. Det kommer alltid att finnas några som kommer att vara sist. Då. Men det är ju inte de man satsar resurserna på. Och på pedagogerna, så det Hans säger det jätteviktigt. Va? De här 10, 15, 20 som ligger där i spets. Va? Ja men okej, det kommer ändå vara där. Och de här kanske 10 som är i bottenläget. Det handlar om att få dem här i mitten. Va? Kanske 70-80%. Det är de vi behöver lyfta upp och få igång med det här. Va? Och det funkar jättebra tycker jag faktiskt. Jag tänkte ställa lite frågor kring tjänsteleverantörer och era önskedrömmar och behov. Hur ser det ut för er rent konkret idag vad gäller era tjänster på den pedagogiska sidan, tänker jag nu. När jag pratar om Glerups och studentlitteratur, men hur ser det ut till exempel för olika åldersgrupper? Och ser ni att det har liksom gått vidare mer i något sammanhang än något annat? Och om ni skulle liksom ha en shoppingönskelista nu, hur ser den ut vad gäller tjänster på inom skolfederation? Vilka är det ni skulle vilja extra mycket vara med nu? Mick? Det skulle vara fantastiskt med molnbaserade verktyg för eleverna med särskilda behov. Alltså generellt från F och sen hela vägen upp till gymnasiet. Det skulle vara fantastiskt. Och jag vet inte vilken leverantör som kan erbjuda det. Det finns ju några aktörer där ute. Men att få ihop det och sen med skolfederation, då är vi hemma. Då har vi någonting som vi kan erbjuda alla. För de här behoven finns ju oavsett om man är 6 eller 16, så kommer behoven att kvarstå. Eller 19 för den delen. Så det skulle få ingå i önskelistan. Absolut. Nej. Ja, jag tror generellt också att det här med olika urval av läromedel och så, det ligger ju fortfarande idag. På pedagognivå, att man som elever och pedagoger utifrån de behov som finns i verksamheten kan vara med och styra och påverka. Så vi i Helsingborg har definitivt en vision om att vi inte ska rigga en skolportal uppifrån. Det har vi delvis gjort såklart för att lösa det tekniska. Men att när behov och efterfrågan kommer så ska vi försöka se till att få med alltså tjänsteleverantörer, om det är gratistjänster, olika typer av förlag. Det ska inte spela någon roll om det är jättestora eller små eller så, utan att det faktiskt ska finnas. När efterfrågan kommer utifrån verksamheten så ska man kunna koppla på, så det ska vara lika enkelt att nå de här systemen via den här federationslösningen som vi har. Så det är vår ambition i alla fall.
En trend man ser inom allt som har med skolor att göra, det är ju att saker och ting internationaliseras också på läromedelssidan. Hade man frågat för 8-9 år sedan om hur sannolikt det var att en stor amerikansk sökmotor skulle ha en dominerande plats i svensk skolmiljö, så hade man ju antagligen skrockat lite grann och tänkt att det där verkar ju lite flummigt. Liksom. Hur skulle de kunna göra det? Men det har ju de facto hänt. Och det finns många andra internationella aktörer som knackar på dörren eller redan är här också. Hur tänker ni utifrån den här typen av stora aktörer som där Sverige kanske en liksom liten perifer marknad någonstans? Hur känner ni inför det när ni står i relation till dem och just i relation till Skolfederation också? Jag har förstått att det inte är jättelätt att ringa de här jättestora företagen och säga hallå, kan ni koppla upp och så vidare. Någon som alltså, jag skulle sticka åt hakan lite grann. Alltså, det finns inga fria luncher, va? Det vet ni, va? Det här gör man ju med ett syfte. Och det är klart att vi ska hindra eller skydda våra elever från att hamna i någon form av kommersialisering över världen, va? Och det, till ett exempel att vi inte har något avtal. Okej, får jag ett avtal som Datainspektionen godkänner, jag har tryggheten på plats, då ska vi i Sundsvall gå det här, va? Men nej, icke förr. Och det finns ju alltså ett antal inbyggda faror. Sen använder jag tjänsterna sen många år, det är inte det, va? Men det handlar om en sak privat och en sak vad man gör som eget val, va? Som elev eller förälder eller vad det nu är, va? En annan sak vad vi som skolhuvudmän säger att det här ska vi köra vår verksamhet. Och där vill jag nog flagga lite varning för det, va? Att man får inte vara för jävla godtrogen i det här sammanhanget. Men det skulle vara otroligt roligt att driva ett sånt här samarbete tillsammans med en federation och kunna vara flera intressenter, flera huvudmän som har samma agenda, som vill skydda barnens integritet, som vill leverera fantastiska tjänster. För det är ju det det handlar om. De är fantastiska. Med kollaboration och med plattformsoberoende. Jag kommer åt dem oavsett om jag kör Android eller HTC. Eller, så kommer jag åt de här tjänsterna. Vart jag än är någonstans. Så det är så det du tänker någonstans, det är ju att det är egentligen en passning till Staffan och gänget på .se då. Att så här, hjälp oss någonstans. Eller? Ja, driv det här och så fixar ni fram några avtal där som vi kan teckna. Hur låter det? Låter det rimligt? Ja. Någon som räcker upp handen på det? Nej, det var bara jag. Ja. Ser man fyra på. Stycken. Jag tror att ni är skolfolk. Jag misstänker att det är på det viset. Nej, men det är oavsett om det är den ena leverantören eller den andra. Båda de här två stora jättarna levererar någonting som är väldigt bra för skolan. Om man pratar om kollaborativa samarbeten och vi pratar om formativ bedömning, så har vi verktyget där. Det är klart att vi vill använda dem. I eftermiddag kommer det finnas en panel med tjänsteleverantörer här på plats. Vilka frågor skulle ni vilja skicka med in i eftermiddagens panel? Vi börjar borta hos Douglas. Har du någon särskild fråga du skulle vilja langa iväg till tjänsteleverantörerna? Nej, jag har inte någon speciella fråga. Du känner dig nöjd? Det är det som vi har diskuterat tidigare, så att säga. Med det. Hur löser vi det för de små leverantörerna? De stora jättarna, de fixar det. Men de små leverantörerna, hur ska de få till detta? Och det känner jag en oro. Möjligen då erfarenheter från tidigare tjänsteleverantörer. Vad kan man säga till dem? Vad skulle man kunna göra för att få dem att komma på banan? Kan jag tänka mig i så fall. Blir en rimlig frågeställning. Ja. Marie, har du någon fråga du skulle vilja skicka med till? Ja, kanske till de lite mindre leverantörerna eller en liten uppmaning att vara tydliga i vad de behöver gentemot oss som huvudmän. Så att vi kan hjälpa till och leverera det som vi behöver leverera. Jag har upplevt att det har varit lite otydligt. Och det är det såklart, för vi har varit igång ganska tidigt. Så det har inte varit något märkligt att det har varit så heller. Men det har varit ganska mycket trial and error och vi har fått testa oss fram. Så en tydlig bild så att vi vet vad det är vi faktiskt tar ställning till. Ja, några fler passningar in till Hans? Nej, jag tänker lite så här också. Det är inte så lätt att vara läromedelsproducent idag. De tjänar allt mindre pengar och sen så kostar det här väldigt mycket pengar. Så att, ja, men det är klart att det är lätt att göra en katalog där man skulle vilja ha kollaborativt och eleverna med film och ljud och allt, självklart. Men jag förstår att det är en ganska svår sits man sitter i. Och när vi pratar om någon slags Spotify, ja, Spotify går väl knappt ihop i hela världen. Och så är vi ett litet land.
och så rättigheter och annat. Så att det är en svår situation. Det förstår jag. Framförallt för de större som har levt på en helt annan agenda. Men det är ju viktigt som sagt att få med de små. En annan liten passning är väl i så fall om man pratar med elever. Det är spännande ibland. Det ska man göra. Vad vill de göra då? De vill använda sin mobil. Alltså det här med datorer. De använder mobilen jämt. Och då måste ju också läromedel och annat funka bra i en mobil. Det är jag helt övertygad om att eleverna säger. För de använder det jämt till annat. Inte 17 sitter de med någon dator. Så en fråga om plattformsoberoende, det vill du skicka med. Ja, det är oerhört. När du har dem här. Mick? Nej, det var plattformsoberoende. Mm. Och så vill jag att de som ringer ska säga självsäkert att vi kan det här med skolfederation. För då kan jag koppla av. Då vet jag att då är halva jobbet gjort. Hade de haft en liten stämpel när du tittade i katalogen? Ja, stämpla på. Men att de säger det i samtalet. Du Mick, vi kan det här med skolfederation. Vi vet vad vi snackar om. Bra, sådär. För då är vi på lika villkor på något vis. Ja, och responsiva anpassningen till olika plattor. Så alltså det är viktigt där, att få det att funka. Hans är ju klok på det här. Vi har buntar av de här grejerna. Sen är det så att det inte är så att eleverna har en. De har ju en smartphone. De har oftast en platta. Och i värsta fall så har de en tredje del. Och då har vi en verklig utmaning. Om jag ska köra igång Edurone då, som jag gärna vill göra. Jaha, hur många accesser ska vi här då på det här grejen? Förstår ni problematiken? 15 000 elever. Och så sitter man här och så måste vi bygga ett nät. Och då är det inte nätkapacitet jag pratar om, utan det är ju andra grejer. Till förlagen vill jag säga så här, att alltså jag precis som Hans förstår sits. Va? Ni gör fantastiska utvecklingsjobb, jättefina grejer. Det finns kompensatoriska lösningar hos en del av er som är ganska glänsande. Va? Funkar jättebra för eleverna med talsyntes och alltihopa, uppläsning och grejerna. Men det som är mitt problem, det är ju att jag har ju ett antal rektorer som har en budget. Va? Och de ska hantera digitala läromedel. Och jag ska ju försöka få dem att förstå att det här ska gå ihop, i alla fall inte dyrare än tidigare. Va? Och det finns ju en vision ibland på skolan att ja, men vet, digitalt, det kostar ingenting. Nu kan jag skippa läromedelsbudgeten. Och sen tar jag internetet och det är grönt. Och jag slår mig för pannan när jag hör det varje gång. Så, men fan, så är det ju inte. Va? Utan det är klart att du inte kan spara in alla läromedel. Men vi måste hitta ett sätt att hantera. Och därav det här jag snackar om Spotifyering. Det har att göra med liksom att kunna ta betalt. Va? Det kanske går på grundskolan eller färre, men gymnasieskolan, vad har vi, 900 kurser ungefär. Det är en omöjlig uppgift. Så det du eftersöker är någonstans nya affärsmodeller också? Ja, eller? Det är det. Alltså det. Man måste hitta det. Vi får in de nya, de små, va? Och det, ja, men då är det lite enklare. Men ni är ju också vana vid en viss typ av affärsmodeller när ni köper saker och ting. Och det är både LOU och det ena med det sjunde i olika sammanhang, högt och lågt. Och böcker lever sitt egna värld. Alltså hur mogna är ni i kommunerna för att ta emot nya affärsmodeller när tjänsteleverantörerna kommer och knackar på dem och säger vi har det här helt nya förslaget på en modell, prissättning. Marie, vad tänker du där då? Nej, men det är ju faktiskt en ganska stor skillnad har vi märkt eftersom de här systemen som vi har upphandlat med enligt lagen om offentlig upphandling och vi har tecknat kommunkontrakt och det är ett antal licenser som löper på ett visst antal år och så. Det blir ganska stor skillnad när man plockar in läromedelsleverantörerna där det faktiskt är den enskilda läraren och skolan. För att man har ett helt annat licensförfarande. Så att bara genom att vi slår på det nu så kommer det ju se annorlunda ut i vår skolportal eftersom alla inte använder sig av det. Så att där blir ju hur själva affärsmodellen ser ut och hur man har valt att leverera sitt digitala läromedel. Om du har en bok till eller om det bara är ett digitalt läromedel. Det innebär att vi får lite ta ställning till hos oss också. Hur vi vill skylta fram det. Så att det är faktiskt en jätteviktig fråga. För inte tala om hur köper vi böcker idag om vi nu håller oss till analoga. Vi köper förmodligen mest genom någon form av distributör. Ja, men tänk er tanken. Är det dit jag ska ringa för att de ska fixa en digital? Det blir jätteknäppt. Okej, då ringer jag till förlaget och så säger att det här vill vi ha. Och sen sitter upphandlingsavdelningen där nere och nu börjar det här bli jobbigt. Det är en enorm utmaning. Kommentus håller ju just nu på med ett stort jobb kring det här med hur vi ska kunna köpa dem överhuvudtaget. Utan att hela tiden begå några brott mot LOU. Och det är inga roliga saker att åka dit för det. Så att det finns en sån utmaning också. Tack så mycket. Jag tänkte bara, vi har ett par minuter kvar. Är det någon som har någon brinnande fråga som ni suttit på här som ni skulle vilja skicka fram till våra kommunrepresentanter innan de lämnar scenen här? Har vi någon fråga till dem? Mats? Räck upp handen. Ja. Där har vi en mikrofon.
Jag tänkte på detta med rektorer och ifrågasätter varför ska en rektor överhuvudtaget känna till Skolfederationen? Man har tidigare aldrig någonsin tänkt att rektorer skulle bry sig om inloggningar, säkerhetslösningar, brandväggar, helsttakt. Detta är någonting som det är ni som ska lösa den frågan och låta pedagogerna vara den pedagogiska ledaren, så att vi liksom lägger rätt i tanke på vad ska en rektor bry sig om? Det vill säga, nej, de ska inte bry sig om Skolfederationen. Däremot ska de förutsätta att den finns och att ni har löst den frågan så att de inte behöver bry sig om inloggningar och lösenord. Nej, men dock, det är klart att det är så. Vad jag menar med rektors bit i det här, det är att vara med och driva, inte att fatta hur det funkar rent tekniskt. Det förstår inte jag heller. Inte en susning. Men jag sitter ändå här. Det vill säga att förstår du ur ett pedagogiskt perspektiv för att driva på och hjälpa lärarna. Ur den aspekten är det viktigt. Och också komma underifrån. Därför att jobbar vi i en kommun så finns det ganska många intressen. Det är inte alla som är jätteintresserade att jobba för det här. Det kanske bara i min kommun där man upplever det här, men möjligtvis i någon annan också. Alltså vi har ju många intressen kring sånt här. Och då tror jag det är jätteviktigt med ett underifrån perspektiv. Ja, men vi behöver ett enklare sätt att jobba med det här. Sen resten, det ska vi se till. Men jag behöver, och jag tror att ganska många behöver det, för att känna, ja men vänta nu kan vi jobba ännu hårdare. Nu är det tryck på det här. Det är 15 rektorer som säger, vi måste komma igång. Det är klart att det påverkar. Ja, det är bra att vi börjar eftermiddagens diskussion här. Jag ser att vi måste tänka på kaffet också här. Precis, vi hugger en sista fråga. För jag såg att det var en hand upp där bak. Och sen så tackar vi för oss med 2 minuter kvar. Säg gärna vad du heter och kommer ifrån. Hej, Martin Tiberg från Invigos. Jag ska till och med få sitta här framme om ett tag. Men det blir mycket lättare med Skolfederation att koppla på nya leverantörer. Men hur lätt blir det egentligen? Hur många personer är involverade i era kommuner när man ska skriva avtal, sätta ihop infrastrukturen, få ut det här till skolorna? Vilken budget har ni per leverantör, eller hur mycket kostar det per leverantör och hur många timmar tar det? Wow, vad många frågor. Har vi ett snabbt svar på en minut här? Varsågod, säger man det här. Den erfarenhet som jag har, det är att leverantörerna har varit oerhört välvilligt inställda. De vill finnas i vår federationslösning. Vi har inte haft några stora kostnader överhuvudtaget, knappt några alls när det gäller att få igång det hela. Det har varit tiden, och det är det som har kostat oss pengar, att vi har fått lägga en del personella resurser. Ja, jag räknar gärna på det alltså, för det borde jag. Men det är någonting som är kanske av allmän intresse att ta reda på längre fram, och kanske mer än puck till Staffan och gräva i här. Men pengamässigt har det faktiskt inte varit några stora kostnader alls, och när det handlar om det här, det måste jag säga. Då så, det får det kortis jag. Alltså det är naturligtvis att vi räknar, va? Men om jag låter bli att räkna interna tiden för sådana som mig och sånt här, va? Då är det oerhört billigt, därför att var och en gör sitt, va? Då pratar jag liksom ett antal tusen lappar, inga stora grejer. Sen måste man ju ändå ha en infrastrukturutveckling i en kommun, va? Och det kan ju inte jag räkna som kostnad för det här, va? Så att det är inga stora pengar att göra det här. Om man borträknar arbetstiden i kommunen? Ja, du måste ju ha någon som jobbar, men då jobbar ju även med andra saker som hänger ihop med det. Infrastruktur måste ju finnas. Det får bli det sista ordet i den här panelen, tror jag. Ja, nu är jag snäll. Mick, varsågod. Jag skulle vilja... Jag fick inte säga någonting om de här. Vi fick ju se Kristinas fina jobb. Och det fanns en slider där som jag valde att tolka så här, att det är ju webbstjärnans många superpedagoger som jobbar där. Men trots att de har genomfört ett förändringsarbete så har de samtidigt känt att de har sparat tid. Nu tycker jag säger någonting om lärarkåren. Och nu är det några av er som har erkänt att ni är gamla lärare här. Men jag tycker det är en väldigt positiv känsla att ta med sig, att trots förändringsarbete upplev tidsbesparing. Jag tycker det är fantastiskt. Och det visar någonting på vilka det är som vi faktiskt ska underhålla och se till att de kan lösa sitt pedagogiska uppdrag. Så nu fick jag säga det jag ville. Tack så jättemycket. Tackar vi Karl och panelen. Tack så mycket.